Dancing the whole way home, Miss Lee. Och där har vi den, så drar vi ner den. Och sen så är vi igång. Och vi sitter med Allan Klynne och pratar om Cleopatra. Eller Cleopatra, eller Klynne. Ja, Cleopatra. Cleopatra. Jag glömmer hela tiden hela den. Dra ner den där, folk som har klagat på den, inklusive mig. Och här går det undan. Ja, men Hanna, du hade ju en fundering om ikonstatusen där. Ja, men alltså, få människor, eller det är väl många människor i för sig, men hon är ju en av dem som man har varit så, det var så mytbildning kring, och vem var hon, och man har sett henne i Asterix, och den här näsan, och vad var det med hennes näsa, hur såg hon ut, och vem var hon, och man är nyfiken. Mm. Starkt legacy. Ja, precis. Hon har ju blivit liksom ett varumärke. Mm. Ja. Och det är efterlivet som egentligen är nästan det mest fascinerande. Hur man återupptäcker henne under renässansen. Ja, hur gör man det då? Ja, det är bland annat en gammal grek som heter Plutarkos. Hans biografier över de här romarna där hon dyker upp. Va? Och Shakespeare blev ju oerhört inspirerad. Mm. Ni nämnde ju Romeo och Julia och så vidare. Så han skrev ju en pjäs om det här runt 1604. Mm. Antony och Cleopatra. Och, om nu Shakespeare fanns. Ja, men du vet, i den engelska världen, näst efter Bibeln, så är det liksom Shakespeare som har påverkat den västerländska kulturen mest. Mm. Och sen så sprider det där sig, va? Det är som bra historia. Det blir operor och pjäser. Det finns hundratals pjäser och operor. Och sen inom konsten då, att avbilda en halvnaken kvinna liksom, en orm och så här, ett tacksamt motiv. Mm. Va? Och sen så började hon transformera sig genom århundrarna. På 1600-talet så var hon liksom en stor barockdrottning, ungefär som drottning Kristina i Rom. En kraftfull, alltså vår svenska drottning Kristina då, en kraftfull kvinna. På 1700-talet så blir hon mer vek, så där, rokoko. Målningen av Cleopatra, hon har ju så här vita papiljotter, precis som i hovet då, i Paris eller Stockholm eller vad det vill. Har Cleopatra det? Cleopatra, ja. Ja, visst. Det har jag sett i Asterix. Ja, där har du hennes näsa och så vidare. Mm. Och de här papiljotterna. Mm. Och då stämmer inte det då? Nej, men du det ser, var bara en grej i tiden hur man applicerade för att det skulle passa in just då. Helt riktigt. Och hon liksom bara förvandlas hela tiden. På 1800-talet då, när vi får kolonialism, exotism och så vidare, och man återupptäcker Egypten rent arkeologiskt och så vidare, då får vi så här Cleopatra-målningar av någon sorts haremsdrottning bland persiska mattor och massa med muskulösa killar som är livvakter då från Afrika och sådär. Och då blir hon liksom afrikanska. Mm-hmm. En sorts rasism. Och det är den bilden som sen har förmedlats i filmer och mode och sådär. Så men det måste ju vara så otroligt enerverande och svårt att forska på det här då i så fall. Ifall det är så långt tillbaka i tiden och man vet ännu inte vad som är spekulationer och påhitt. Hälften kommer från en opera eller? Ja, exakt. Ja visst, ska man forska ordentligt då är det ju såna här detaljgrejer som vilka symboler har de på sina mynt och sånt där. Va? Det är liksom på den nivån. Nu kollar jag på bilder av henne. Det är väldigt så här. Jag förstår att det är en produkt av vår tid, men liksom hur hon är målad runt ögonen och den här frisyren hon har med lugg och liksom page, och finns det någonting som man liksom kan se att ja, men det här stämmer faktiskt, så här hade hon sitt hår. Eller hur vet man att hon hade lång näsa? Ja, det här med näsan, det är en grej som kommer från på 1600-talet. Det finns ingenting som nämns om det i antiken faktiskt. Nej. Men marmorskulpturer har vi, den visar ju liksom en grekisk frisyr med uppsatt knut i nacken och så. Men parsen var ju, det var en sorts peruk som de hade, så det hade hon säkert på sig ibland. Okay. Var det en peruk? Ja, man satte på sig ungefär, man satte på sig en kungakrona, satte man på sig en peruk också. Ja, det kör de ju med i England än idag, peruker i rätten och sånt där. Får jag börja gå in på lyssnarfrågor här? Så att vi hinner med dem också. Dennis skriver så här: hej, jag undrar om den historien om Caesar och Cleopatra är sann, att de tävlade, att de hade en tävling om vem som var mest förmögen, och att Cleopatra skulle ha druckit en pärla. Med vänlig hälsning, Dennis. Ja, just det. Ja, Dennis har rätt. Fast det var en tävling mellan Marcus Antonius och Cleopatra. Okay. Vem som kunde ställa till med den dyraste festen. Och det trodde ju Antonius att han kunde. Mm-hmm. Men när man hade kommit till efterrätten så tog Cleopatra av sig sina örhängen, som var den tidens största pärlor, och så släppte hon ner i glaset och drack upp
den ena, och då sa Antonius nej, stopp, du vinner. Han ville inte se pärlorna gå till spillo. Nej, de kom väl ut den naturliga vägen kanske. Stod det någon som hade den uppgiften? Låter ju som en riktig partyprinsessa då på många sätt, och den här båten med keruber som klättrar i masten och alltså guld och speglar och ljusshower. Och... Absolut, och det är otroligt passande för filmmediet. Mm. Som Elizabeth Taylor då 1963. För många människor är hon som är Cleopatra, i alla fall lite äldre. Och nu på sistone hade vi den här tv-serien Rome, men där blev hon ju mer en sorts utflippad partybrud som ligger och röker på och sådär. Va? Det är liksom en Cleopatra för vår tid. Va? Mm-hmm. Så att de här fördomarna fortsätter ju hela tiden. Men har du en bild av Cleopatra? Vem är din Cleopatra? Ja, vem är din Cleopatra, eftersom du har grottat ner dig så mycket i det? Ja, det är allihopa tillsammans. Det som är så fascinerande, det går liksom inte att få fram den enda riktig bild, utan Nej. Det är bara att skaka kaleidoskopet och titta bakåt, va? Så vi framträder nya bilder hela tiden, och det är väl därför hon liksom är odödlig också då. Men har du kommit på någonting själv om Cleopatra som ingen annan visste? Nej, när jag skrev min bok, det var ingen forskning så att säga, utan det är en syntes av tidigare grejer. Men utmaningen är ju att liksom presentera det på ett sätt så att det blir spännande trots att alla känner till historien. Det var snarare där som hela ner mitt Vad var det du tyckte var så fascinerande med henne då? Ja, som jag sa, alla de här förvandlingarna. Många historiska personligheter går ju att ringa in hyfsat snabbt, men hon är som en kameleont liksom, som passar i alla tider. Ja, och i och med att hon har blivit så smutskastad då som en sorts sexsymbol och så vidare, så försökte jag lyfta fram henne som en politiker, men om man hade träffat henne tror jag inte det hade varit så kul alltså. Det är ju som att dricka te med Margaret Thatcher eller något. Alltså hon visste ju vad hon ville, va? Och hårda nyper, och fick det så oftast. Ja, visst. Men det måste jag också fråga, för att var det så att hon testade olika sätt att döda folk för att få reda på det mildaste sättet att dö på, eller vilket sätt hon själv skulle vilja dö på? Ja, den där uppgiften kommer från en romersk Det var från Daniel förresten. Ja, det kommer faktiskt från en romersk dikt som man hittade i Herculanum, den här staden i Italien som begravdes tillsammans med Pompeji. Och så gav man den här papyrusrullen till Napoleon som present, och sen försvann den. Men där, och det återigen, sen har det blivit en faktoin, som du säger, va? Alltså någonting, en skröna som upprepas, att man tror att det är fakta. Att hon satt och avrättade fångar för att kolla liksom vilket var det bästa sättet att begå självmord. Men det är alltså en fiktionsgrej från Fast början. Gifter man sig med sin son och krigar mot sin 13-åriga bror, så känns det där inte allt så långt från verkligheten. Eller den eventuella verkligheten. Nej, just det. Du kommer in på det där. Ingen rök utan eld, va? Det är svårt att säga emot. Allan, vi tackar så hemskt mycket för att du tog dig tid att komma hit och prata om Cleopatra och lärde upp oss. Mm. Och vi hoppas att du kommer tillbaka. Tack själva. Tack. Så mycket. Let me live that fantasy. Royals med Lorde med oss. Jörgen, Hanna, David är de enda som är kvar i studion nu. Redaktionellt så finns det ju människor som florerar runt i och för sig. Hejsan, hej. Ja, hejsan, hej. Ja, det är min nya grej. Är det det? Från Flippididuda, eller? Nej, men från att jag var på Kingsley-skalan och hälsade så häftigt på mycket folk, så vill jag nu bara vara hejsan, hej. Du behöver inte vara rädd för mig. Ja, men var du lite för brysk då på den tiden? Nej, jag var lite för, liksom, lite för... Det var för mycket för stark, eller? Ja. För mycket Cleopatra över det. För mycket attityd. Ja. Ja, är du en gala människa, Jörgen? Mm. Är du en sån som går på såna här galor? Nej, är väl få galor. Det är radiogalan man attender to, alltså. Ja. Ja. Den är lite vilken ångest. Usch, skidjarna mig. Det är inte så mycket röd matta på radiogalan. Jo, eller det var det över sist i alla fall. Det kanske minns var det. Minns att det florerade någon bild på mig och Karin Gyllenklev där vi står som en slags jävla kändispar på Röda Mattan. Och jag ser väldigt tjock ut, som vanligt. Ja. Men, alltså, Jörgen. Jag vill inte säga. Varför det? Eller vadå? Jag är väl den som får säga det. Nej. Det är ni som inte ska säga. Vad tjock du ser ut på den här bilden förresten. Ja. Här kommer en låt bort. Ja, i och för sig, det här har ju varit en helt annan sak. Ja. Det är sant. Ja, nej, men då kan du ju bara strosa runt här på Sveriges Radio och bara njuta av din fame från den bilden, du och Karin. Ja, verkligen. Tror att det florerar ofta. Lite... Florerar, har jag sagt. Rykten. Rykten om dig och Karin nu efter ja, den bilden. Ja, det har jag hört. Jag har hört en del. Vad är det för bild? Jag bryr mig inte om att dementera det riktigt. Så här. Jag säger så här, vi har sagt att vi inte kommer
prata om det där. Det är bra för en karriär. Ja. Mm. Så att, Ja, nej men det... Jag själv då, David? Vill, är du, en, du vill komma in på galor, inte, eller? Nej, jag är absolut inte. Nej? Jag är inte en galamänniska. Jag har aldrig varit på någon, tror jag. Jo. Jo, radiogalan har jag ju varit på, men den räknas ju inte. Men har inte gjort så här reportage? Men den räknas väl. Igår när jag klagade på att jag aldrig vunnit någon pris, så var alla så här, men är det den stora radiopriset då? Ja, men det var ju inte bara men mitt. Men är det, jo, ja, okej då. Man vill få själv, ja. Med det var inte bara mitt, och så var det någon, ja, men du vann ju ett annat. Ja, men det var inga pengar. Nej. Nej, ja, och sen bara hörde jag att jag lät mer och mer dum i huvudet, vilket jag är, så det var ju helt lugnt med det. Nej, men du har väl glömt de priser som du inte brydde dig om? Nej, men jag, ja, men jag brydde mig om det, okej. Okay. Ja, vet du vad jag gör nu? Nej. Bildgooglar mumier. Jag är så inne i det antika Egypten så att jag måste se hur, alltså det är obehagliga. Det är lite obehagliga bilder, eller? Det är obehagliga bilder. Jag gjorde det misstaget igår, jag skulle få min dotter att borsta tänderna och bildgoogla tandröta för att hon liksom skulle förstå allvaret av... Du kör den cigarettspaketspedagogiken med ditt barn? Nej, det var inte riktigt meningen, jag var mer nyfiken själv. Och sen fick hon se, det blev allvar helt plötsligt. Jaha, okej. Okay. Ja. Blev hon ledsen? Nej. Nej, hon nej. Okej, okay, coolt. Så. Visar du, okej. Okay. Vänta, nu ska jag också kolla det. Skiarna med, ja. Det är så mycket mumier. Jag ska kolla tandröta. Ja, men gör det, för vi ska ju spela så mycket låtar. Tandröta och mumier nu. Ja. Går ihop. Det tror du. Ler och långhörn. Busy doing nothing, Ace Wilder. Hon som gick vidare direkt till finalen i Melodifestivalen, vet jag. Ja, just det. Boom, jag såg det. Mm. För hon, ja, hon var väl typ svensk som är uppväxt i USA eller någonting. Jaha, ja, jag kan inte hela historien. Du kan inte hela, du kan fram tills dess bara. Jag blev glad när hon gick vidare, för hon såg så glad ut. Ja, hon var glad, men det, ja, precis. Det är lite 90-talist text. Var det någon som gått vidare som sett sur ut? Eller? Nej, men liksom hon var ganska otippad. Ja. Det är så här, hon var ju ny, jag blir lite glad när de här slagrävarna åker ur. Ja. Nej, men så här, Martin Stenmark gick inte vidare. Mm. Nej. Det har väl varit snack om det också, eller hur? Det är så här, ja, men, att de äldre inte får plats längre. Ja, när Carola körde med han, vet han, Andreas Jonsson något år. Mm. Och de inte vann. Och de bara, nej men vad fan! Kränkta på riktigt. Det är men kul, får ju liksom... för det är så säkert kort. Så här, nu, vi har spader S här. Det är som man bara, nej, vi har köpt en kornblå liksom, haremsdräkt här till Carola och dragit in vindmaskinen. Vi vann ändå inte. Nej. Eller som när Helena Paparizzo gick till Andra chansen och inte direkt vidare till final. Så sitter de och gråter och bara, tror de att jag är elak? Va? Tror de att jag är en elak människa? Varför? Ja, detta läste jag i en kvällstidning. Mm. Liksom var... Ja, men då ligger ju något i det. Ja, men nu gick hon ju vidare, så nu är hon bara glad. Den tror jag kan vinna. Ja, hon gick vidare va, från Andra chansen. Mm. Mm. Ja. Kollade bra på låt, den i repris i förrgår. Vilken, vad kollade du på repris? På sändningen av Melodifestivalen. Jaha, jasså. Var det lika bra på reprisen? Ja, alltså jag kollade inte då ordentligt på, i lördags. Nej. Ja, nej, men det var bra. Jag kollar ju inte så aktivt på tv, den är mer ett sällskap. Jag ligger och gör andra grejer. Letar väldigt... efter den perfekta hatthyllan och sånt där. Ja, parallellt. Feed your farm och allt det där. Mm, det måste man också göra. Second screen. Så hela den grejen. Mm. Second screen, ja. Mm. Vi måste face ringa upp down generation. That's me, boom. Face down generation. Straight in your face. Ja, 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 jag håller med dig. Ja. Ja, face down generation, bam, in your face. Mm. Mm. Boom. Jaha, skulle jag ha ringt den låten under den här? Ja, det är så här, det är den signalen så här, strax ringer vi här imorgon på STP. Hur skulle du ha gjort nu i min position, Jörgen? Jag ska köra på en låt, för jag räddade ju det. Hörde du det? Så här, det betyder att det strax ska ringa. Hur då? Imorgon på STP. Men du kan ja, exakt. Då kan jag bara... Nej, alltså nu frågar jag Jörgen hur han hade gjort det. Ja, du togglar den där. Kan du inte fråga mig? Jo, det var det någon kan som skrev här när vi pratade om vad ska vi prata om, för att då var det någon så här, berätta lite om hur radio går till och så. Det är det vi gör nu. Det är så här går det till. Togglar den och så kör nästa låt och så ringer vi under den här låten. Så den här låten kommer det ringas under, så om du som ska önska låt svarar ganska snabbt, skulle det vara bra. Det här var ju rätt. Det här var ju någonting som jag var ute efter. Ja, Ellie Goulding eller vad den jag önskar. Är du ute efter Ellie Goulding? Tycker jag skötte det här snyggt så att obemärkt förbi. Tack. We don't have to worry about nothing.